Snart anlände han nu till Anvilmar. Den lilla, lilla basen som fanns här i, vad heter den här, Coldridge Valley. Där träffade han Jonah Ironstock, som han direkt utbytte hälsningar med. Eller ja, hon blängde mest på honom, men han sa hej i en skrävlande ton och spottade lite. Två nya uppdrag väntade honom. Han skulle läsa något simpelt, han brydde sig inte så mycket om det, men han snackade med sin tränare. Och fixade biffen. Level 3, ej. Hittills hade han bara nått upp till nivå 2 som krigare, men han hoppades att gå längre. Han hoppades bli en mästare på slåss med det tvåhandade vapnet. Yxa, svärd, hammare spelar inte så stor roll för honom. Han ville bara ha den ett ordentligt grepp i två händer och slå mot sin fiende. Skrugelknak var en relativt intelligent man. Han var bara simpel av sig. Han hade inte mycket till övers... level 3. Han hade inte mycket till övers för all form av magi och intelligens. Och han ville inte riktigt hålla på med att smyga runt eller träna djur eller sådana saker. Han ville mer bara hamra på prylar. Hamra på fiender. Han tänkte, om man dödar fler och fler så måste det bli färre och färre hot. En skadad jävel, men han hade inga bandage kvar, så han ignorerade honom. Skrugelknak hade empati. Det var bara det att han kunde trycka undan den lite som han ville. Jag menar, passade det sig inte så behövde han ju inte utöva empati. Han var en rättskaffens man, men sedd ner på av sitt folk. Han reste genast för att försöka färda, nu läste jag jättedåligt mitt i min monolog. Här, han hittade The Keg of Warhammer Stout, Stormhammer Stout, och stormade vidare för att hitta The Cask of Theramore Pale Ale, där jag var glada i sprit, också Skrugelknak. Han hade levt ett år på sprit och knäckebröd och han hade varit nöjd. Han reste över kyrkogården. Han hade mycket till övers för de döda heller. Han brydde sig mest om sig själv, men han hoppades ändra sin attityd. Han visste inte riktigt vad som hade gett honom den här nya äventyrskänslan. Men han bara kände att jag måste ut i världen. Jag är snart 76, jag måste ut i världen. Nu höll jag på att glömma. Och han var nu på väg för att plocka upp den sista Cask of Theramore Pale Ale. Jag har inte den, jag tog nyss. Jag snackar bort allt, läser inget. Okej, Gnomen Brow. Oj, ja. Skitsamma där. Där är det, ja. Han rusade förbi de små yngliga ungvargarna. Men vad är detta? En snow cub. Sådana djur var sällsynta här i stackars Coldridge Valley. Så han började slå den. Den rusade från honom, men han var hänsynslös. Han gav inte in. Han rusade. Och strax hade han fällt bästen. Tom på prylar gav han sig vidare. Han kände att han närmade sig den här sägenomspunna Theramore Pale Ale. Men han kunde inte riktigt avgöra var. Kanske uppe på kullen här. Nej. Ack och dock och ve. Skrugelknak fann inget av intresse. Seriöst, vad fan är den? Okej, rakt fram. Han rusade på några ytterligare steg. Men tyckte sig inte kunna finna den här Pale Ale. Som han nu skulle finna här någonstans. Oh. Fel jävla quest. Åh nej, det är fel jävla quest. Skrugelknak, idiot som han var, hade ju läst fel på kartan. Han hållit den upp och ner faktiskt. Så det, han hade ju gått åt rätt håll fast fel. Ni förstår vad jag menar. Nåja. Här hittade han en gammal artefakt som han skulle samla tillbaka. Han hade inte mycket intresse för historia heller. Eller för något egentligen. Han tyckte om att leva i sin lort och simpelt liv. Sprit tyckte han ju om, det sa jag ju tidigare. Men han trivdes med sitt liv. En hare skulle bli hans nästa offer. Och så blev det.
Ja, snart lite jobbigt att hålla upp den defekade rösten, men det är trevligt. Jag hoppas ni njuter lika mycket som jag gör. Ska försöka släppa de här avsnitten med max några dagars mellanrum. I alla fall, back in character. Skrubbelknock anlände nu och hittade en fint keg of Theramore Pale Ale. Han plockade åt sig den och gav sig vidare. Nu hade han all sprit. Han kunde inte låta bli att smaka en slatt på det, men han sparade det mesta till uppdraget. Nu var det dags för att på nytt försöka hitta de här dvärgiska artefakterna. De kunde ligga lite var som vad han hade förstått. Han visste inte vem som spridit ut dem, varför eller hur. Men han skulle fasen i mig leta efter dem. Ja, jag ska samla lite artefakter, mumlade han för sig själv. Han stoltserade runt. Trafsade genom snön. Nästan immun mot kylan. Det går inte ihop med det jag sa innan om att han kände kyla i pungen. Men han kände ingen kyla i armarna i alla fall. Där var han ordentligt tränad. Han var rätt så välbyggd för att vara en enstöring som bara låg hemma. Han brukade underhålla sig med sit-ups och armhävningar och lyfta lite skrot och liknande saker. Det tyckte han var trevligt i sin källare. Han hade fortfarande kvar sin mamma där. Hon levde ju inte längre, men han hade ju kvar henne där. Och det trivdes han med. Han trivdes med familiariteten. Den enda vän han någonsin haft. Hans goda, kära mamma. Fast han drog när han var liten. Så han kom inte ihåg honom. Han hoppades kanske att få hitta sin far där ute. Långt där ute. Kanske i Outland. Eller på kontinenten Northrend som han hört talas om. Skrugelknak. Stapetserade runt i snön. Han hade hittat alla de trevliga artefakterna. De var faktiskt lite fina, vill han med sig att erkänna. Men ändå inget större intresse från hans sida. Han hoppades få en god och värdefull belöning. Kanske en ny yxa. Yxan han haft var det enda han hade kvar av sin far förresten. Det är så han kom till att äga ett vapen. Han hade aldrig haft någon användning för den förrän han nu. Just denna morgon hade vaknat. Och velat... Och vill att ge sig ut på äventyr. Okej, vi retconade lite. För en morgon för en vecka sedan så han har vaknat och vill att ge sig ut på äventyr. Och det hade han gjort med stolthet. Folket här har varit väldigt chockerade och förvånade när han kom till dem och sa jag vill äventyra. Jag vill äventyra, sa han. Och de sa till honom, men Skrugelknock, ska du inte hålla dig i din håla? Vi tycker inte om att säga dig. Och han sa, jag vill äventyra, jag ska ge mig av härifrån, ni slipper säga mig. Och de sa, ja absolut, om vi får bränna din håla sen. Och han sa, ja visst absolut, jag ska ge mig ut, kanske dö i strid, vad fan. Det blir jättebra med det här äventyret. I alla fall, så han lämnade all öl till kärringen Joan Ironstock. Och fick ge sig vidare. Han är fortfarande inte... What's on your mind? Getting battle ready. Okej, practice charge. Han skulle göra sig redo för strid. Precis utanför fanns det... Jag kan inte gå där. Precis utanför fanns det lite target dummies och liknande. Han gav sig av mot dem. Med stolthet. Han gjorde mycket med stolthet. Där var en sådan. Han chargeade. Och missade. Men han räknade ändå som en succé och gick tillbaka till träning. Vem fan bryr sig? Tränaren hade ju ingen aning. Han kunde chargea nu. Det spelade ingen roll för Skrugelknak i alla fall. Och tränaren brydde sig inte om Skrugelknak, så det blev jättebra. Thrun Corman hette han. Man hade aldrig talat svid tidigare, men Thrun, precis som alla andra dvärgar här omkring, kände ju till Skrugelknak. Som Skrugelknak tänkte lite på innan, ville han avsluta sin tankegång. Var att han ville hitta sin kära far. Han ville hitta sin kära far ute någonstans i världen. Äntligen träffade honom. Han hade hört rykten om en väldigt vedervärdig dvärg som ingen gillade, som höll till långt bort i ett fjärran land. Men han var inte säker på var. Han visste bara att hans far inte var kvar i dvärgarnas Danmoro längre. Nu ska vi se vad Skrugelknock skulle göra. Priceless Rockjaw Artifact. Jaha, dessa scavengers hade stulit artefakter. Inte för att det spelade Skrugelknock någon roll, men hoppades få någon nytt fint bälte, kanske en ny tröja, det vet man ju aldrig. Han tänkte att han bara äventyrar så får han väl lite ära och rikedom så småningom. Inte för att rikedom betydde så mycket för Skrugelknak, men han insåg ju, då han ändå var trots allt en rätt så beläst man trots sitt
trots sitt yttre, så insåg han ju att det behövdes ju pengar för att köpa sig fina och trevliga saker. Det kunde ju vara fint och trevligt sprit bland annat. Så Skrugel Knak fällde till Trogg.